Vi ska importera FontOR som ett fontbibliotek eller ikonbibliotek som bygger på att ikonerna ligger inbäddade i fontfiler istället. Det finns fördelar och nackdelar med den typen av bibliotek, men vi drar in den i alla fall så har vi ett sånt större utbud av ikoner. Det kan vara trevligt att ha så att vi kör på det i alla fall. I längden kan det finnas andra smartare sätt att göra det. Jag vet faktiskt att det står i någon av våra läsanvisningar vad de anser om den här typen av bibliotek. Men vi kör på. Så FontOR som ska vi göra och den ligger med som en modul i temamappen redan. Så jag tar egentligen bara och kör på rakt av där. Drar den rakt in jag lägger den direkt efter Normalize här. Kör jag min variant här så att jag kan kopiera in det utan att den hoppar in en liten hack. Ja, så. Font Awesome. Jag drar in 3 stycken moduler. Jag bryr mig inte om dem egentligen för att jag har läst manualen för Font Awesome hur jag ska göra. Det är också väldigt viktigt att just de här modulerna de ska följas med av en webbfontkatalog. Så, jag ska bara stänga här uppe. Så om vi tittar i vår redovisare som vi har här och så i HTDoc så finns det också med en webbfontkatalog. Så alla de fonterna som ligger i den katalogen kommer ifrån Font Awesome. Så att det är också liksom förberett. Jag vet inte. Ibland kanske jag förbereder lite mycket. Men å andra sidan om vi skulle göra allting från början så tar det väldigt lång tid. Och vi hade inte riktigt kommit så långt. Så då får det vara på detta viset. Nu har jag lagt in den där. Jag är redo att kompilera om. Men innan vi gör det så ska vi kolla här. Jag ska bara visa en grej. No style is selected. Bra. Och då har jag ju, öppnar jag här i verktyg. Och så går jag in så har jag Font Awesome där. Och så, den där typen av ikoner kan man göra med Font Awesome. Detta är ju den vanliga stylen. Och så går jag in här och så väljer jag min... den stylesheeten. Så tar jag en kopia av den där kanske. Och så nu blir det ju ingen tumme upp här på samma sida. För jag har inte den här stylen i min Commom 02 stylesheet. Men jag har ju förberett den nu. Så nu har jag lagt in den där. Jag går in. Bygger om sidan. Och gå tillbaka till den här lilla testsidan som jag hade. Som den kan vi ta bort. Där. Och så laddar jag om den. Och så har jag lite tur då. Som jag har ibland. Så får jag upp den här lilla tummen som säger att. Bra Mikael. Nu har du fixat Font Awesome även i din Commom 02 style. Vi är nöjda med den där va? Vi... Att lära sig från då som hur man använder det. Det är ett helt annat kapitel och det tar vi en annan dag. Vi kör på det. Ha det gott. Syns snart.